Den här boken som kom och som är en svidande kritik mot Socialdemokraterna, inte minst maktkampen och makteliten, den togs emot med tystnad. Alla de som man hoppade skulle läsa den och komma ut och berätta om den, ut ur garderoben nästan, de gjorde inte det. De har inte tid, säger de. Vad tolkar du det som tecken på? Att säga att man inte ens ska läsa den här boken, det är ju en härskarteknik som inte är speciellt värdig. Man kan låna på biblioteket. Vill man inte ge författaren de här pengarna så kan man låna den på biblioteket och läsa den. Men det är en tidsskildring, vad som hände. Den är smärtsam mot mig. Jag önskar att väldigt mycket som står i den här boken aldrig hade blivit skrivet. Den plågar mig hemskt mycket att läsa. Men den beskriver samtidigt en samhällsförändring där andra intressen har fått mycket stort inflytande i politiken. Och därför är den viktig för alla som är intresserade av politik. Även om du inte håller med om och tycker att det gör ont att läsa den, så tycker du i princip att den är en bra och läsvärd bok? Det är en viktig bok. Mm. Den är smärtsam, den är jobbig, men den är viktig. Och de som säger att de inte ens tänker läsa den på ledande ställe i socialdemokratin, det är bara larvigt. Det är en härskarteknik. Läs boken och lär någonting inför framtiden.